tired. Actually. I have to spend, play every game all the time. Mm-hmm. So you played, how many games you won? 7, 8. In Sweden I play double, but I'm here to learn a technique to but if I can choose, I want to play double. You're in the double swimming there. Yeah, but here they're too good. I will just destroy the practice. Just boom! Here, so no, it's better for me to play here. For a while. Mm-hmm. Perhaps I can. I hope to get to this group. Technique and support. I've been here for 3 months. You're coming 3 months or 3 weeks? 12 yards. No. Oh, okay, 3 months. Okay, good, then you should. Yeah, I hope so. I guess to hold it up. Yeah. Now it's smashed. I know what to do, but I don't know how to do it. How to do it. Anywhere they do not be playing my club in Sweden. So, he shows me. The short one. Yeah, you have two rackets in it. Two hands. Small action. If you play anything, it's small action. I go in and you want to win. Yeah, exactly. Yeah. So when you think of correcting, don't think of winning or losing. Do the correcting, then you get a win. By Monday, you get a check, did I? Okay. Ah, okay.
studying. Det måste finnas något riktigt gäng grabbar. Så det inte diskar där. Det är ingen tjej som kör rank. Ja, men nu fick jag spela sin. Jag tänkte att måste vara värt det. Eller det var... Men vad säger du med den cykeln? Det finns en ställning. Har ni mix, Johan? Har ni mix? Nej, jag bara vet det. Hon var lite... Vi stod kvar en mix. Och så du med så. Ja, så hon var jätte... En indian tjej. Ja, väldigt. Jag såg det. Han var här och jag var beredd att släppa ner dit. Jättejobbigt. Jag slipper som jag ska. Nej, mycket bättre. Ja, jag har gjort så bra på sig. Det är bra, vet inte. George fortfarande hade haft lite svårt. Jag ska passa själv säkert. Jag går.
där som var det. Jag är skit ut. Jag är så jävla sugen. Vi ser om det räcker. Jag har ju den stilen, så går in liksom... Vad gör du? Jo, vi kan också ta. Vi får en viss typ av sig.